Vem är det som har lärt dig den dikten? Jag har lärt mig själv. Har du lärt dig den själv? Mm. Jaha. Det var duktigt. Vad handlar dikten om? En fågel. Om en fågel? Mm-hmm. Och vad är det för fågel? En duva. En duva? Vad gjorde duvan då? Han satt på en gren. Den satt på en gren. Och vad gjorde den på grenen? Jag ville och tänkte. Den vilade och tänkte? Mm. Vad tänkte den på då? Jag vill inte ha pinnar. Vad sa du? Att jag inte har några pinnar. Jag hade inga pengar. Oj. Vad hände sen då? Jag flög hem. Och sen så flög den hem. Jaha. Nu är dikten slut. Och sen var dikten slut. Det var en fin dikt. Jag föreslår att vi ger Vilma en stor applåd.